Läser ni mycket? Nej. Du gör? Ja. Ja. Vi har tagit med tre böcker här. Vilken vill ni använda? Jag vill nog Johns bok som jag inte har läst men som jag vet är bra. Om du säger säg stopp någonstans. Stopp. Stopp. Där. Yes. Yes. Och så ska jag visa dig utan att titta här nu. Om du gör så här. Titta på sidnumret. Det borde stå här nere någonstans. Yes. Eller där kanske. Mm. Memorera det. Men ta också en tid på själva sidan. Ja. Så nu kanske något ord som du känner igen. Ja, visst är. Har du det? Yes. Ett ord och ett sidnummer, ja. Ja, och ordet säger inte så viktigt, utan mer bara att du kollar in så att du vet hur sidan ser ut. Ja. Ja, och så sidnumret har du. Ja. Bra. Varsågod. Daniel, jag kommer alldeles strax att be dig försöka sända det här sidnumret till mig. Okej. Okay. Mentalt. Ja, just det. Det här är icke-verbal kommunikation, du får inte använda ord naturligtvis. Utan du ska genom kroppsspråk, genom att behålla ett fokus kring den här informationen. Försöka överföra den här till Peter. Jag ska verkligen försöka. Okej, okay. Så slappna av. Avslappna hela kroppen. Om vi börjar med själva sidnumret. Om du fokuserar på sidnumret. Mm. Och så tar du siffra för siffran. Vi börjar med första siffran. Mm. Så går du över till andra siffran. Tredje siffran. Du kan nästan tänka att de är skrivna i sån lysande skrift verkligen. Mm. Det kändes bra där. Vi hade en bro av trygghet. Vilken trygghet? Vilken sida tänker du på? Jag tänker på 209. 209. Ah! Nej! Ah, jag är... Du har en bild av den här sidan i huvudet nu. Du minns fortfarande. Du har fortfarande liksom fragment av hur sidan ser ut, eller hur? Ja. Ja. Kanske något ord, någonting. Men gör så här nu, du minns naturligtvis inte hela sidan. Om du skapar en imaginär bild av sidan. Om du föreställer dig sidan framför dig. Mm. I boken som du håller i. Ja. Och så tänker du att du fysiskt bara överför sidan till Peter. All information. Bara föreställ dig den här bilden, hur du överför hela sidan nu. Hoppas jag slipper ta den. Lägg ner. Får se. Om du snäll och... oh! Tobias, om du snäll och slår upp. Vad var det? 200? 209. Nej. Nej! Men vad fan, faktiskt... man hörde ju inte rivet. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är genuint... perplex, som så ofta i mitt liv. Men det här var fan i mig. Det är verkligen, kolla, det är rivet här, det är ute. Men vad är hela friden? Gör det? Det där var ju också något man kan göra. Men vad i helvete? Åh! Så att vi gjorde så här med din favoritbok. Jag har aldrig bokat förut. Det här är... Men vad... Helt... Jag blir arg! Nu kan jag vara så här. Hur rev han utan att man hörde? Ja, men det gjorde... Alltså... Det går inte att riva så fort. Uppenbarligen går det. Och när kom den in i munnen? Jag tänker inte ens kommentera den frågan. Det är ett familjeprogram. Du är liksom hela tiden där. Ja, någonstans. Men det är för att... Låt den rätta. Nej. Men du var ju där. Du... Ja, men jag höll ju boken hela tiden. Stackars deras familj. Pappa läser en saga. Gick Askungen på bal? Gick hon på bal? Gick hon på bal? Sen blöt, äcklig. Pappa, vad var mitt avgångsbetyg? Gillar du magi och trolleri? Då kan du också följa oss på nätet där vi lägger upp nya trick varje dag.